Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är Hitman. Där vi ska göra ett kontrakt som är skapat av Abbe med tre ben. Det är Hokkaido. Och vi ska döda Nails, Tenma, Kanu och John Maverick. Och vi ska vara Resort Security, sen ska vi ha Suit, Sniper Rifle, Falling Object och Fall. Vi ska se hur det här går. Vi ska börja med, tror jag, och ha Suiten på oss då. Vi lägger även då Sniper Riflet här. Vi tar Jäger 7 Tiger, tar vi idag. Ta med en Picadoll. Vad var det mer vi skulle döda? Nu ska vi se. Falling Object Sniper Rifle. Suit. Resort Security. Yes, box. Vi ska fixa Resort Security först då. Jag tror vi gör det här i ordning. Bara för att förbereda en väg sen. För jag tror jag vet vad Tenma Kanao är någonstans. Jag tror han patrullerar utanför. Hoppa. Där har vi de tre targets som Abbe har gett oss. Hej. Du, vi kan låna dig. Hör då, papp. Har vi något hårt att slå med? Det är bara en sax här, va? Ja. Det var nog ingenting. Du får nog gå härifrån. Hej! Var är mannen? Vad har vi i det här skåpet? Det har jag aldrig kollat. Vi har ingen lockpick. Aldrig kollat av det. Så, let's move this guy over here. Finns väl en? Ja, det fanns det. Thank you. Och så ska vi klä om oss. Thank you där. Och så ska vi plocka upp allt han tappade. Min pistol. Ah, nu är det min pistol. Okej. Då ska vi se. Vart vi hittar den där tratten då. Vilken av trattarna som är tratt? Hej doktor. Vilken niss är det här? Security on site. Hej, flytt på det. Hej du, Bosse. Hej då. First target. Tackar. Så, då ska vi gå. Och jag antar att, ja, du ser, där är piloten och där är Dennisen. Måste vi gå och fixa suiten. Och gärna då smyga dit på något sätt. Det ska bli en intressant utmaning. Det är som förra kontraktet lite grann att vid första anblick så känns det väldigt enkelt. Sen får vi se hur det faktiskt går. Hej. Fast nu har inte jag suit. Det här är helt fel dörr. Är det... Jag kommer inte in här. Utan scramblen. Tratt. Okej. Okay. We need to improvise. We need to find... doktor. Hej. Vi får köra en klassiker här. Och ta hit doktorn och få in han här så vi kan komma in tillbaka till vårt rum. Problem är till för att lösas. Det där är inte doktorn, det är security, va? Ja. Så gör vi så här att vi tar bort den här nissen bara för att vi kan.
Okej. Där får du ett mynt. Se så snäll jag. Vänd dig om. Så, bort med dig. Nu står väl dockan där, eller? Nej, det var inte dockan, den vakt. Så, in med dig. Ge mig mitt mynt. Så. Vilka hade vi där? Det var en patient, en patient. Doktor. Doktor, where are you? Där är du, doktor. Kom hit. Kom, ge mig lilla doktorn i en hatt. Ska vi ta och fixa kamerorna medan vi håller på med doktorn faktiskt. There we have you, Mr. Doctor. Will you come here? Snälla, sväng vänster. Okay. Det går säkert att ta doktorn på andra ställen, men jag vet ju att det här är hyfsat säkert. Jag visste faktiskt inte att doktorn ens var här. I det här rummet. De har lärt sig något nytt. Ja, man kan väl ta förgifta honom så han blir dålig i magen kanske. Det är det som är så intressant med det här spelet, att man lär sig saker varje gång. Come on, Mr. Doctor. Gammal. Åh, oh, hål! Du är jättemycket i vägen, bara så du vet. Så, bort med dig. Så hoppas jag att jag vill hinna med doktorn. Han gick förbi, tror jag. Han gick förbi. Där har vi doktorn. Gå in lite längre, är du snäll. Så, tack så mycket. Så är det, Mr. Doktor. Måste låna dig lite. Så, och så in med dig här. Och så tar vi på oss director. Thank you. Och fixar den här. Hej, hej. I'll recommend this place to all my friends back home, sir. Hej, hej. Kan inte du gå härifrån, tack. Dörr stängd, please. Så, då var det fixat. Mr. Jason Portman. Jason Portman sover just nu. Okej. Sen kutar vi då till. För den här borde jag kunna komma in i min egna lägenhet med. Lägenhet. Rum. Det är ju som en liten lägenhet. Ogenki daska. Hej, hej. Nej, men på riktigt. Jag behöver disposal scramblern. Det har vi ju då i... Har inte vi det i security-rummet, undrar jag. Hur får man access till den, undrar jag. Det borde finnas någon typ av nyckel hit. Ja, vi kan ju börja med att röja det här rummet i alla fall. Ska man göra det så ska man göra det rätt. Hej, hej. Första nissen. För om jag hittar en kofot så kommer jag behöva den. Och det ser väldigt mysko ut om jag försöker bryta upp ett skåp med kofoten. Okej, vad så? Fan, jag tappat ett mynt någonstans. Hello? Hello? Anyone there? Jag hoppas att den tredje nissen inte kommer. Thank you. Och så in med dig där. Tack så mycket.
allt det här för att bara förbereda för att hämta suten, för jag vill ha allting completed nämligen. Jag lär oss lite saker. Det är bara batong, eller bara bra att ha för att kasta i folks ansikten. Okej, vi får gå ner en våning och leta reda på maintenance-stället. Det har vi inte här. Det vet jag. Det är väl mer åt det här hållet kanske. Ursäkta, har ni en kofot? Hej, kofot sökes. Kom. Mr. Director, I'm on it. Hej. Oh, no. Wrench är inte kofot. Men vi kan ta upp den ändå. Jag kommer inte ihåg var kofoten är någonstans. Mr. Director, aquariums always fill me with such... Det borde finnas en kofot. Bort till dansingkillarna. Hej. Jag vill också spela. Jag skulle vilja dansa. Burk. Där står du duschar. Vad har vi här då? Det här är Neuroship Control-grejen. Och det är inte riktigt det jag vill åt. Utan jag vill ha en stycken kofot. Den har glömt totalt vart den kan vara. Hej, hej. Du bara lagt dina kläder där. Hur svårt ska det vara att hitta en liten fotko? Har du fotko? Kan det finnas en där kanske, där den här nissen sitter och sover? I don't know. I don't really know. Kutar upp här och tittar i alla fall. Hello. Kofot. Thank you. Allt det här för att bara få originaldräkten liksom. Men ska man göra något så ska man göra det rätt, tänker jag. Så då ska vi ta och fixa oss upp här. Och sen... vi kan ta denna väg. Hej. Och sen... Det är en tratt som helt plötsligt bara... Ja, men det vet jag vem det är. Är det kirurgen som går här? Det visste inte jag. Se, man lär sig någonting nytt hela tiden. Ska bara se till så att vi är ostörda och det ser så ut. Och öppna den här. Yes, please. Thank you. Då har vi bara en ljus på den här då. Sorry, det var mitt fel. Sen ska vi väl då höger här va? Och se till att ingen ser oss. Jag tror inte ni ser oss. Hej. Så där då. Då ska vi ta och smyga oss till sniperet. Det blir en intressant resa. Det lovar jag. Det har jag aldrig gjort, lyckats eller försökt med. Sorry, förlåt, jag sprang in i dig. Det var jag som var dålig. Och jag tror vi kan ta oss dit härifrån någonstans. Hej, hej. Där har vi ena target. Och sen så har vi piloten. Där har vi ett till target som också är sniper. Vi måste ner här i alla fall. Hej, hej. Okej. Väldigt konstigt byggt, men okej. Och så upp.
Like a ninja. Så att vi måste ta ut, vad heter det, trädgårdsmästaren, tänkte jag. Wow, hej, hej, han, exakt han. Fan, du. Tratt! Sorry, mannen, men så är det. Fan då. Det som gick så bra alltihopa. Nu gick det åt fanders. Men. Där är någon som vill titta på oss. Command, we got a casualty. Proceeding with caution. Hej. Ska i alla fall inte döda dem jag inte ska döda. Det är ett bra mål tycker jag. Ja, där är det väl fullt. Tar vi bort dig. Och dig ska vi snipera på väldigt nära håll. Så. Eller var det en som hade fall där jag falling object och sniper rifle? Okej. Allt är lösbart. Du hade cigaretter på det. Okej, tack. Där har vi din kadal. Kan inte man komma upp här, va? Okej, YOLO. Så clear ut. Så har vi snart sniperet. Så vet inte om det här räknas som suit. Men jag hoppas det. Och så tar vi och flyr här över berget sen. Jag tror det är det som blir planen. Sniper då. Thank you. Det var väl du som hade falling object. Bye bicycle. Aha, båda dog där. Det var inte meningen. Jag ber hemskt mycket om ursäkt. Ska vi ner här och snipera den här nissen. Och det blir väldigt close. Vi blev ju lite upptäckta och sådär. Men jag tycker det funkar bra ändå. Det här är verkligen close. Bam! Vi har gjort det vi ska. Och sen ska vi tillbaka samma väg. Och hej. Här. Det är hyfsat bra ändå skulle jag säga. Förutom att vi blev jätteupptäckta av en freak accident. När jag säger att ja, vi ska ta trädgårdsmästaren. Så kommer det trädgårdsmästaren. Och det gör ju att allting failar. Men jag är ganska nöjd ändå. Det var ett mysigt kontrakt. Jag fick tänka lite och det är väl huvudsaken. Vill ni göra egna kontrakt? Ja, det är till PC då i så fall. Och så skriver ni bara någonting med figgen i titeln på kontraktet. Så ska jag försöka spela så många jag bara kan. Titta där. Det här är gamla saker. Jättegamla saker. Men, oh. Titta där. 87 000. No target. Ja, just det. På grund av isen där. Vi ska se leaderboards. Det är bara jag som har kört den. Jag leder. Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp. Och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!